Klockan är 16.29. Här är en hink som jag ställde fram innan för Laila mådde dåligt. Är det verk nu? Mäter vi här. Nu är det kanske 20 sekunder kvar, Laila. Sen kommer den här verken vara över. Bara kämpa. Nu släppte den. Bra. Är det ont? Inte nu, va? Ingen värk, men det gör ont. Alltså, var upp en 4 cm. Mm. Imorgon så har bebisen kommit ut, eller hur? Mm. Det blir skönt. Här trycker man. När kommer den till? Då trycker vi här. Är det nu? Se till. Ja. Där har man ungefär en minut om man ser här. Tidigare då, med starttid, sluttid. Längden är då ungefär en minut. Det har gått 1 minut och 15, 16, 17. Nu borde det ta slut. Det är slut. Är det över? Nej. Hur känns det? Går det neråt? Nej. Inte? Oh. Jag var på över 2 minuter. Nej. Ja, vi kanske borde åka in snart faktiskt. Ska jag hämta någonting att dricka eller så? Nej. Ja, men ni ska till morfar. Ingen bråk nu, mamma ska föda barn. Inte bajs, Iri. Okej, vart är vi på väg, Laila? Känns bra? Kör på lite grann här. Det här, va? Jag har skrivit till mamma, hon är här. Jag har skrivit att vi är här. Det här så att Anton har ruskas. Har de där inne? Mm, jag har tappat ett sånt. Alla rum har ruskas. Samma rum som du fick Filip i. Har du ruskas här inne? Nej, där finns ingen ruskas. Ska vi inte gå till det då? Mm. Vill du ha det? Mm. Okej då. Ska du vilja ruskas? Anton, Mella. Du vill inte få en bebis som inte mår bra i magen. Mm. När du känner av att en liten back är på väg. Mm. Ja. Och så lyft lite på din rygg. Ta inte bort masken om det gör ont, utan bara håll den ännu mer intryckt. Nu ser du verkarna i den här kurvan som är kopplad på hennes mage, va? Du var jätteduktig. Var det bättre med lustgas? Jag vet inte om det hjälpte. Kanske lite, men inte så mycket. Ja, hej, allt vad vi kan. Men att det är så hög hjärtfrekvens nu, det är inget farligt, va? Hur hög är de? Nej, 187. Är det högt? Ja. Är det högt för att vara i den här situationen? Ibland kan det vara så här precis. Vi ska se om den vinner sig lite. Vik vattnet. Varför blir de så långa? Hur lång tid tar epiduralen? Kommer det ta lång tid? Nej. Ryggbedövning? Ja, jag tror att vi... Eller vill du gå, hoppa ner i bara? För det drar väl ner verkarna, va? Eller gör inte det? Eller vill du hoppa lite bort? Jag vet inte. Förra gången gjorde du utan epidural, vad gjorde du inte det? Jo. Jag vet inte om... Alltså det är jätteont. Du kan ju testa det så länge. Ja, ah, så eller? Länge. Mm, kom då. Kan vi ha det som en backup? Det gör fortfarande ont. Det gör ont fram till. Mm. Då kan du ta den här och stryka på lite om du vill. Mm. Men känner du att det är ryggbedövningen du vill ha? Jag vet inte, det gör det som ont här, inte i ryggen. Ja, men det är för att livmodern håller på att öppna sig. Eller? Men det hjälper väl inte epiduralen, va? Hjälper epiduralen. Det kommer ta länge tid med epiduralen. Det är lite olika, Lilla. Ah. Nu minskar jag verkarna, är det inte det? På andra sidan har du inte så ont. Jo. Nej, jag menar alltså, om du tar epiduralen. Har du inte ont om du har epidural. Det är du som bestämmer. Ja, om du tycker det. Mm. Ja, då går jag och gör det. Lägg lite på sidan då, Lina. Ja, högt hjärtljud. Jag
jag orkar mer. Du kommer orka mycket, Lena. Nej. Vill du ha mer saft? Jag vet inte hur mycket jag orkar. Vill du ha mer saft? Det går jättebra. Tänk. Du har din gas. Du tar den innan. Jag vet inte hur det finns inte ens i valet. Jo. Det kommer gå bra, Lena. Okej. Okay. Ska du andra sidan här? Mm. Jag vet inte hur mycket jag orkar. Andas lugnt, andas in och andas ut genom näsan. Okej. Okay. Det känns som att komma snart. Bebisen? Mm, tycker jättemycket, jätteont. Men du är mycket öppen nu, tror du? Jag vet inte, men det gör ont över tiden. Ta som buskas. Ta så. Har du tur på klockan? Nej, ska jag göra det? Jag vet inte, det gör ont över tiden. Ring på klockan. Är den gröna tycker du är, eller? Känner du att du får maten? Yay! Jag kan ha kostäkan här, okej? Det är strumpor som inte spryser. Men 600, det är inte så mycket. Nej. Jättemycket, du har inte ens svart här till. Bara göra ordning i aggregatet, förstår du? Så. Bara göra ordning. Lilla, vet du vad? Vet du vad, Lilla? Det kommer att bli jättebra. Och nu när bebisen släppt ut en jättebra match. Ja, det är den. Så. Okej, Lilla. Hjärtljuden är bra. Du har en epidural som kommer göra att du får mindre ont snart. Jag tror inte att det är vart. Det betyder att hon följer sin tid. Ja, det blir bra. Ja, det blir bra. Jag sa det till Laila nu innan så såg jag hennes hjärtljud. Lailas? Ja. Uh-huh. Det är inte så konstigt att hon sa att du dorkade med. Var det 180? Ja, det är mycket. Det är när jag typ springer allt vad jag kan. I kanske någon minut. Nu ska hon känna upp igen. Antingen får jag slappna av lite. Alltså, jag är så stolt över er. Kämpa nu, Laila. Inte mig. Laila kämpar bra. Jag pratar med Lailis. Båda två har innan 2 centimeter är öppet. Ja, 2 timmar kanske. Men det kan ta... Ja, men det kan ta längre tid med epidural. Men innan mådde Laila jättedåligt. Nu ser det ut som att hon mår bra. Men innan så var det 3 barnmorskor här. En narkosläkare. Alltså, jag bara döda mig. Döda mig. Men sen fick jag epidural. Nu mår jag mycket bättre. Därför jag kan ringa nu. Men jag kommer in med öppen 5, efter en timme vi öppen 6 och efter en timme vi öppen 8. Är det YouTube här? Du ska säkert klippa en video på det här. Ja, men varför tror du jag filmar? Och du är med i den nu. Nu är du med i min förlossningsvideo. Hallå, förlossningsvideo! Jag är med på en hörna här. Så spännande här. Jag ska på barn. Okej, Victoria, ha det bra nu! Vänder nu är klockan. 8:55. Är det nära, tror du? Det är inte mycket kvar nu. Jätteduktig är det. Du kan så får du gärna komma över på ryggen. Okej, okay, det är inte mycket kvar. Nej, det är inte mycket kvar. Lyssna nu vad hon säger. Det kommer en bebis! Det kommer en bebis! Ja! Yeah. Vilket gäng vi är, ja! Va? Och det är så roligt! Nej, det är riktigt. Så gör bebisen till huvud. Jag tycker det är så lite intressant. Vem har det varit? Det hade inte de andra barnen heller. Lilla, tryck du inte med nästa verkligen. Ja, den här.
lite. Hon ligger typ en meter upp med rumpan. Ja, välja. Ner. Så, ner. Det är jätteont. Ja, det är klart. Det gör jätteont. Men det andas. Inte trycka kraftigt. Bara andas. Andas. Och du drog mamma, det slider och bränner. Det är klart att du gör. Du känner på bebisen där igen. Andas, tryck inte. Har du bärt på? Nej. Andra. Men det gör inte. Nu är din egen liten bebis. Alldeles frikopplad. Åh, så fin. Det är helt normalt, Laila, att man darrar så här efteråt. Det är ju som att man har sprungit ett maraton. Ja, mm. Alltså, det är frisk ut. Han ser jättefrisk ut. Bebisen. Vill du ha? Mm. Ja, ska vi se. Vad tror ni? Mamma, pappa? 3,8 kanske, nej. 3,5. Jag tror på 4,5. Titta, vad duktig du var. Det här är Lailas öppningsgrad och den skulle egentligen ha följt den här blåa linjen eller legat någonstans mellan dessa två blåa. Mm. Och hade hon följt den här linjen så skulle ju förlossningen vara vid 12:30 tiden på morgonen. Och barnet är född 21:01.